En före detta politiker och man i tingsrätten åtalas misstänkt för att ha stängt in ett av sina barn i ett förråd upprepade gånger. Det är den särskilda åklagarkammaren som utreder bland andra poliser, åklagare och nämndemän som misstänks för brott som ligger bakom åtalet mot den före detta nämndemannen och politikern från en ort i Mellansverige. Brottet begicks när hon var man. I stämningsansökan framgår det att den före detta nämnde mannen vid ett flertal tillfällen berövat sin son friheten genom att tvinga honom att sitta instängd i ett förråd. Hon ska dels ha hotat honom med att han skulle få flytta hemifrån om han lämnade förrådet och hon ska även ha föst in honom i förrådet och fäst en tejpbit på utsidan av förrådsdörren för att kunna kontrollera att han inte lämnade förrådet vid de tillfällen när han lämnats ensam hemma. Misstankarna mot den före detta nämnde mannen blev kända i höstas. Då gjordes också polisanmälan. Den 22 december väcktes åtal. Brottsmisstanken är olaga frihetsberövande och i andra hand ofredande. Kvinnan förnekar brott och enligt chefsåklagare Lena Kastlund anser kvinnan att det är en uppfostring för att hjälpa sin son att äta upp sin frukost.